Bra! Halva bytet. Slå mig inte, räta på dig. Räta på dig för halva bytet. Okej? Börja med sen, skänker och fortsätt. Nästa varv till. Den ner. Bra, Mikaela! Sätta på höger. Ja, bra. Duktigt, Mikael. Sätta på höger. Skänka till mig och så. Ja, just det. Bra, Mikaela. Jättebra ride. Men sätt dig. Bromsa. Bromsa först. Sätt in dem. Ja, nu kommer du. Bra. Perfekt, Mikaela. Perfekt. Kappen. Fortsätt. Ja, bra, Mikaela. Bra ride. Det är tur att du har haft dem. Annars blir det. Har du ställningen för att du har alla där? Har du bottnen med? Ja. Ner. Bra. Rätt igen. Nej, lossa där. Lossa där. Bra. Bra minne. Böjan. Sträck på dig. Fram med bröstet. Malla dig. Bra. Ja, duktig. Det var inte katastrof, men det var inte det här bästa du kan. Gör om det. Duktig. Det är jobbigt för att man ska kunna svänga sin rygg. Bra. Gör om det. Det var väldigt fint faktiskt. Sträck på dig. Halva. Bra, man över tyglarna. Eller håller du som man har en jävla elefant som sitter på. Galopp. Kanon. Det är du duktig på. Ställ igenom nästa.